Nu är vi jättespända på det här bränsletestet. Vi ska alltså mäta förbrukningen i den här BMWn och vi har ju monterat den här tanken och byggt en speciell tank för detta. Vi har satt fast den med vajrar här bak och anslutit med bränslepump och allting så att den är frikopplad, den originaltanken. Originaltanken och armaturen den sitter under baksätet där. Men nu sitter allt här. Den rymmer 10 liter ungefär, den här tanken. Och här kan vi se exakt hur mycket bränsle som går åt. Och när vi fyller upp där så får vi exakt den mängden som har gått åt under den resan då. Och vi ska försöka hålla oss till en resa som är på 4 mil. Prick 4 mil. Och så kör vi den 2 gånger. Och det tror vi att det skildrar ganska så precis hur man använder en bil. Kanske en pendlarbil eller så. Så då kör man kanske 4 mil. Inte ovanligt. Och den här sträckan den innehåller lite utav varje. Lite 100 kilometer och lite 70 och lite 90 och lite 80 och nu ska vi säga det är väl 2-3 rondeller och lite sådär. Så att jag tror att den skildrar väldigt väl hur man använder en bil och vi ska köra exakt likadant varje gång. Så nu ska vi fylla upp den här och vi börjar med att testa Circle K B7. Circle K B7, vanliga handelsdieseln då. Och då ska vi se hur det blir. Och vi ska även titta på färddatorn. Vad den säger att den förbrukar. Det är medelförbrukningen som den presenterar där då. Och det klarar den att göra utan tankarmatur. För att det är ett värde som kommer från motorstyrenheten. Så då kan vi jämföra det värdet med det verkliga värdet. Jag tror att det blir ganska lika men vi ska inte ta ut någonting i förskott. Är det någonting mer som vi funderar på? Ja, gör ni det så skriv det i kommentarerna direkt. Men vi börjar med Circle K's B7 och kör 8 mil, alltså 2 gånger 4 mil. Ja, vi ska ju testa lite olika dieselsorter och vi börjar ju med, som sagt var, med B7-dieseln från Circle K. Det ska bli spännande att se hur mycket bränsle den drar när man kör den här sträckan då. Så den börjar vi med. Och sen har vi Prims motsvarande. Skiljer ju lite i färgen, men det verkar som färgen skiljer beroende på vilken batch eller var de köper in dieseln vid just det tillfället. Så färgen kan tydligen skilja lite då och då. Men vi börjar med B7 så att säga. Och sen efter det så måste vi testa HVO också och se hur den blir. Drar det mer med HVO? Gissa gärna på det. Så har ni några tankar sådär så skriv gärna vad ni tror. Vi har ju våra funderingar men det ska bli intressant att se också vad ni tycker.
Så HVO, och det tar vi från Circle K, och det ligger en mack här som är väldigt nära. Så det måste vi ju testa. Men sen ska vi ju testa eldningsoljan också. Ni kommer ihåg, det var ju den som var så mörk. Det var ju grön, men det var ju så grön som är nästan svart. Den måste vi testa. Hur mycket drar den när man kör på eldningsolja? Och blankdieseln, B0, vi köpte ju den här ifrån Runes i Tingsryd. Men nu tror jag att det finns blankdiesel på närmare håll också. Blankdiesel är ju dieselns urmoder. Eller det ska i alla fall vara en ursprunglig diesel. Så det ska ju vara en diesel som inte har så många tillsatser. Ofta kostar den lite mer, men den sägs ju att den ger bättre verkningsgrad. Och ni som inte har sett vårt klipp om effekt får ju inte missa det. Ni måste ju bara gå in och kolla. Det var en diesel som utmärkte sig. Jag ska inte avslöja vilken, men det kan ha varit denna. Så gå gärna in och kolla. Och då skulle man ju kunna tänka sig att den kanske drar mindre när man kör på det. Blankdiesel. Kan det vara så? Det skulle vi gärna vilja ha era kommentarer på också. Men som sagt var, vi börjar i den änden och så kör vi bortåt här. Och kommer ni på något annat bränsle vi ska testa, så då gör vi det. Så till dess, kör!